god dag. Idag ska vi åka till Dödmansforsen. Ett ställe utanför Burträsk. Någon mindre vattenforsfall grejs. Får se vad det är för någonting. Tjing! Just nu befinner du dig en bit bort från där själva bränderna rasar. Jag kan mer tillgrepp av bilen. Det kanske är bra om man tänker på att inte lämna bilen. Ja, nu är vi nästan framme. Fasen, mitt in i ingenstans. Hopp. Tog du besticken? Ja, friluftsmänniska som man är så tar man ju Birkenstock. Jäkligt sköna att gå i. Not. Men de är ju faktiskt ESD-godkända så det är ju ett plus i alla fall. Ja, här kan man ju då övernatta om man känner för det. Ganska fint. Tydligen populärt fiskeställe det här också. Ja. Kamin och... Alltså, det är ett ställe som heter Dödmansforsen. Jag ska försöka kolla varför det heter som det heter. Jag hittar ingen skylt eller någonting som berättar varför. Men, kanske finns på nätet. Ja, vad vet jag. I alla fall så var det väldigt naturskönt här. Och så. Jag provade att filma lite under vatten, men det kom inga fiskar. Det var lite trist, men det kanske
är för tidigt på dagen eller någonting, jag vet inte, det är ganska varmt, så vattnet är jättevarmt. Och ja, jag halvsomnar på en sten här ute i forsen, eller strömmen. Det är inte så mycket fors just nu. Det var hyggligt härligt faktiskt. Ja, lugnt och skönt. Precis som en semester ska vara.